rättare sagt testa hur man tvättar en beauty blender. Jag hade problemet att jag kör tvätta liksom så här med tvål och så. Och jag tycker inte att det funkar. I alla fall 2 stycken beauty blenders. Här är Real Techniques Complexion Sponge tror jag. Och den här beauty blendern kommer ifrån ICA bara. För jag brukar använda den här till cream contour och den här till ljusa färg. Alltså concealer och foundation och sånt där. Som ni kan se så är de här grymt äckliga. Båda är helt bruna. Så därför tänkte jag i den här videon testa att tvätta de här. Det som man först ska göra är att ta fram en skål som man kan ha i mikron. Och fylla den med ungefär 2-3 cm med vatten. Sen ska man lägga i båda svamparna i skålen. Mikra i 30 sekunder i mikron. Och det ska ta död på alla bakterier som finns här. För bakterierna som finns i beauty blender kan egentligen lätt ge en akne eller finnar. Och jag har haft en del finnar i min panna på sistone. Så jag hoppas att det här kan motverka att jag inte får fler. Och sen så ska man bara tvätta dem som vanligt med vilken slags tvål man vill. Vissa använder babytvål, babyshampoo och typ sånt där. Jag tänkte bara använda vanligt tvål. Och sen ska de bli rena, förhoppningsvis. Nu har jag tvättat mina beauty blenders och alltså de ser nästan som nya ut. Om ni jämför med innan. Men nu så känns de jätterena och fräscha och de luktar jättegott. Och det här tog högst typ 5 minuter och det är värt det. Men det här känns jättefräscht, jättebra. Ett tips bara som jag märkte. Precis som man tar ut ur mikron, ta inte upp dem direkt. Alltså för den var skitvarm och jag typ brände sönder handen. Annars tyckte jag att det här funkade väldigt bra. Men det här var allting för den här snabba korta videon. Jag hoppas att ni lärde er något. Ny kanske. Eller att det här är någonting som ni vill testa. Ge videon en tumme upp om ni vill ha lite mer sådana här tips. Så ses vi i min nästa så får ni ha det jättebra. Hej då!